sedan har lockat allt fler köpare i USA. Men det här ska det bli ändring på. För nu har förändringens vindar börjat blåsa i Detroit. Och nu ska man ta tillbaka marknadsandelar inte bara i USA utan också i Europa. Mycket säkra köregenskaper.
stora och tydliga. Här ligger Östtysklands Detroit. Mycket säkra köregenskaper. Mycket säkra köregenskaper.